28-åriga Jimmy Jonas Kartonen misshandlades till döds när han gick förbi en demonstration som hölls av finska motståndsrörelsen under förra lördagen. Enligt Jimmys pappa ska han ha gått förbi och uttryckt sin åsikt, vilket inte alls tog emot på ett bra sätt. Han fördes till sjukhus med allvarliga hjärnskador efter att ha slagit huvudet mot asfalten och tappat medvetandet. Några dagar senare skickades han hem, men nu under fredagen fick han en hjärnblödning som kostade honom livet. Motståndsrörelsen delar inte pappans uppfattning om vad som hänt på platsen, utan menar att Jimmy kände till deras flagga och därefter betedde sig våldsamt. Polisen bekräftar för Hufvudstadsbladet att man utreder händelsen som ett våldsdåd, men man vill inte ta ställning till vilken roll motståndsrörelsen hade i samband med det som hänt.